Veckans sparpodd, den gästas av Kristoffer Andersson. Det blir ett kärt återbesök och vi pratar börspsykologi. Vi går igenom berättelsens makt, vad är reflexivitet och hur det påverkar oss som investerare. Och inte minst, vad är de vanligaste psykologiska fallgroparna man lätt kan falla i och hur undviker man dem? Allt det här och mycket mer, det reder vi ut nu. Kör vi igång. Hej, hjärtligt välkomna. Sparpodden, ny vecka, nya möjligheter. Vi ska prata börspsykologi. Jag är nämligen med mig, Kristoffer Andersson. Välkommen tillbaka till Sparpodden. Hur är läget? Tack Alexander, och kul att få vara tillbaka. Jo tack, det är bra. Det är bra. Det är lite julkänslor och ja, kylan biter sig fast. Men det är bra. Men det är ungefär samma känsla för mig. Man blir lite förvånad varje år att det blir så kallt. Men det är något mysigt med det också. Men visst är det inte fascinerande. Alltså, gång på gång så glömmer vi bort här hur kylan kommer. Och snökaos, det hör väl till också. Och trafiken stannar och sånt. Det är som, ja, vi vaknar upp varje år som att det här aldrig hänt förut. Och lite funkar det ganska liknande på börsen. Man glömmer av att den kan gå ner ibland. Och sen blir man totalt överraskad när det faktiskt går ner lite från tid till annan. Det är ju sådär. Det är rätt fascinerande hur vi kan ha så selektivt minne. Och hur man kan pendla mellan de här liksom fear and greed. När börsen är positiv, då bara ser man framför sig hur det här ska kunna fortsätta. Mm. Och så blir man så överraskad när det svänger till lite på börsen. Och man blir ju överraskad för att alla andra blir överraskade. Mm. Och alla andra blir överraskade för att man liksom är en del av mängden som blir överraskad. Man får inte riktigt grepp på det där att den här kollektiva stämningen som råder på börsen. Man dras så lätt med i det och man följer den väldigt regulärt. Mm. Eller hur känner du? Är du immun som ändå skrivit böcker om börspsykologi? Nej, och det är väl lite något med att betona att jag tror ingen kan bli immun. Däremot kan man ju bli mycket bättre och starkare på att gå emot eller ifrågasätta när tankar och känslor kommer. Men alltså anledningen till att vi ofta har det här selektiva minnet, det är att det kostar, alltså att gå runt och hela tiden gå runt och oroa sig och känna oro. Känna kanske till och med panik och känna rädsla. Det kostar ju så himla mycket energi. Hjärnan vill inte känna sånt. Den vill ju ha fokus på att livet är underbart och solen skiner och blommorna blommar med mera. Det kostar inte oss någonting. Välbehag, det är den grundkänsla vi vill ha. Mm. Och just därför ligger mycket av de här rädslorna, paniken med mera, det ligger långt bak i huvudet. Och det ska egentligen mycket till för att vi tar fram det igen. Så när sen väl skiten träffar fläkten, då överröser oss de här gamla minnena av krascher och sånt. Och hur illa det var, hur många som far illa. Då kommer allt på en och samma gång. Ja, och det är väl kanske därför man säger att börsen brukar ta liksom hissen ner och sen trapporna långsamt upp. Mm. Att det är just den här nervägen, då överröses man av de där känslorna. Mm. Vare sig man vill eller inte. Och en del av oss investerare kanske kan hantera det mer eller mindre, men börsen i sitt kollektiv, den kommer verkligen att överrösas. Det är den nästan lite sådär mänskliga faktorn i börsen. Mm. Den är ju faktiskt ett kollektiv av massa människor som agerar ut sina pengar efter framtidsförhoppningar, drömmar, ambitioner, som man då börjar se gå i krasch, och då agerar man ganska snabbt och i affektion. Mm. Och ofta exakt i affektion. Ja. Och det är väl den, vad skulle du säga, är det den man ska försöka, så där, vi kan inte bli immuna, men vi kan åtminstone peka på den och säga, okej, det är det här jag behöver jobba på. Mm. Att när de där känslorna slår mig, att i alla fall så här, reflektera, bevittna dem, kolla på känslorna innan du agerar efter dem. Ja. Om du känner så där, oj, nu blinkar det rött, jag är så sugen på att sälja av, jag tror att det här kommer att fortsätta. Innan man gör det, alltid bara så här, ta 5-10 minuter, fundera. Är det här det mest rationella att göra just nu, eller agerar jag i affekt? Håller jag mig till min strategi om jag agerar så här, eller avviker jag just nu? Och har jag goda anledningar i sådana fall att avvika? Dokumentera kanske till och med. Ja, du sätter ord på mina tankar och faktiskt det jag skriver i böckerna också. Just att skriva är ju bästa sättet att kommunicera med sig själv. För att tankar och känslor har ju en helt annan makt när de är i våra huvuden. Det är ju något helt annat. Men när vi skriver ut dem så förlorar ju de makten. Och vi kan se mer rationellt på dem.
Och just det där att ta 5-10 minuter, jag tycker faktiskt att försök att hålla det till 24 timmars regeln. Tänka att men jag känner idag för att jag ska sälja huvudstaden. Det här corona kommer igen, det kommer inte byggas upp något mer och folk kommer alltid handla online. Okej. Just nu har du bestämt dig för det, men sov på saken. Ge det 24 timmar. För har det ändå gått ner 5-6%, troligtvis, du kanske förlorar max 1 procentenhet till egentligen. Och då, hellre det än att ångra ett beslut där du kanske tvingas sälja med förlust när du sen kommer på att jag vill ligga lång i det här innehavet. Ja. Så att 24 timmar... Ta kontakt med folk du har en bra relation med som är börsintresserade och diskutera. Vädra dina tankar och hör vad de tycker och anser. Just det. Jag satt så sent som förra veckan. Då skakade det till lite på börsen, för då kom det ut där om Omikron. Och jag har ett par som jag alltid har diskussioner med innan inköp. Och vi var väldigt rätt aktiva då med att skriva till varandra, ge lite feedback med mera. Och det fick mig att se på saker och ting annorlunda. Fick mig att ifrågasätta faktiskt de inköp jag hade planerat att göra. Och det är jag tacksam för idag. Den är ju intressant. Och hur har du byggt upp den här brain trusten som du ändå har skapat? Alltså det kräver ju att man har ett förtroende och att man litar på de aktiekompisarna, om man så vill uttrycka det. Utvärderar du dem också, eller har ni liksom byggt nu en relation så att man så där litar på varandras, man vet varandras strategier, man vet hur man ska tänka och agera, eller är ni alla ganska liknande strategi så att säga? Vi har liknande strategi, men vi delar inte alla samma innehav. Och sen har vi haft kontakt sen jag började blogga runt 2013. Och flera av de här började ungefär samtidigt eller var redan verksamma. Sen har vi också träffats i verkliga livet, så man har verkligen lärt känna varandra. Och vi hörs väl av kanske varannan vecka, var tredje vecka på telefon. Och då pratar vi inte bara aktier, utan hur det är med familj och hur man mår och jobb med mera. Och sen har vi delat ungefär samma strategi, alltså en liten fokus på utdelningar, långsiktigt ägande, återinvestera utdelningarna, ränta på ränta med mera. Då gör vi att vi är också lite mer, förstå mig rätt, lugna när det verkligen går ner. För att vi jagar ju mer kanske utdelningarna än att hitta den där 100%-raketen närmsta 2 veckorna. Ja. Så att vi delar ungefär samma strategi, medan vi inte äger alltid samma innehav. Ja. Om du får utvärdera lite, vad har det hjälpt dig? Liksom från att du träffade de här människorna, byggt upp en relation, att man har börjat nyttja deras feedback i din egen strategi. Har det förändrat dig som investerare om du ser tillbaka på tiden före och tiden efter? Det känns som att här, personligen har jag liknande erfarenhet av det, och att man har några man bollar med, och jag tycker det är jättevärt. Ja, absolut, det är jättevärt. Och den dagen du tror att du kommer klara allting själv, den dagen är du ute på farlig mark. Jag vet vad jag vet, och jag vet att det finns väldigt mycket jag inte vet. Andra kan hjälpa mig med det, och jag är evigt tacksam för alla relationer jag har byggt upp. Man har lärt sig att se på vissa nyckeltal på ett annat sätt, och i vissa branscher kanske de här är inte lika viktiga som i andra branscher. Mycket när det kommer just till den finansiella analysen, det har jag utvecklat med hjälp av mina kära vänner. Medan story, förstå idén och det känner jag att det är min styrka. Medan här får jag mer stöttning och hjälp med det finansiella. Så att det har varit, och ska man utvärdera så har det ju gått kanonbra. Kanonbra, ja, vi har absolut gått på våra nitar. Det har vi gjort, men mer positivt och riktigt fina avkastningar. Och där då... Det blir ju naturligt då, rekommendationen är ju att försöka faktiskt hitta någon att prata aktier med. Jag brukar ofta säga det när jag förklarar för nya in på börsen, att försök hitta relationer, vänner, andra bekanta som är intresserade av börsen, för att just få igång de där diskussionerna. Fatta alltid beslutet själv, men se till att ha någon att bolla med, bara för att just stämma av sådana här saker. Är det här vettigt? Är det just nu en bra idé att faktiskt köpa eller sälja, eller vad det nu än må vara? Absolut, och då är vi inne lite på det här med djävulens advokat, och det är ju viktigt.
Vi känner ju en enorm tillit till varandra, precis som jag känner en tillit till dig, Alex. Jag vill att du alltid ska ifrågasätta om du anser att det är befogat. Och kan inte jag bemöta dina argument, då är frågan om jag ska investera i bolaget. Så att just det, att ha en öppen, jag brukar prata om brutal ärlighet. Det låter kanske hemskt, men det är det ju inte. Det är jättefint. Brutal ärlighet är väl det vi alla vill ha. Problemet med när man bygger relationer och bygger bekantskaper är ju att man börjar tänka rätt lika. Man börjar liksom direkt resonera ganska liknande. Och det finns ju att man, det finns ju den här risken då att man missar någonting. Bara för att vi alla blir ganska homogena. Hur hanterar ni det? Har ni liksom reflekterat över det? Nej, men jag tycker nog faktiskt att det har vi klarat av rätt så bra. För det är ju inte som så att vi sitter... Vad tror du? Ska vi ta det här nu? Ja, men tycker jag vi ska göra. Och sen tycker man köp. Utan det är ofta väldigt... Det tacksamma med att till exempel skriva via en mejl eller Twitter. Det är ju också att ibland hinner man ju inte läsa och skriva exakt samtidigt. Och det kan gå en stund medan man skickar och läser under tiden. Hinner man reflektera. Men absolut, vi sa det till varandra så sent som förra veckan. Där, att just nu sitter vi och påverkar varandra. Viktigt att ta ett steg tillbaka. Bara så enkelt kan man ju göra det. Ja, men, här, liksom, ja, just nu sitter vi och påverkar varandra och det är viktigt att tänka på. Ja. Och det där att ta ett steg tillbaka. Jag har en tendens att gå runt kvarteret. Dels när jag sitter och skriver i nuvarande bok. Och även när jag känner att nu är jag fast i en bubbla här. Jag måste 5 minuter runt mitt kvarter och helt andra tankar. Helt andra tankar. Men du sa att du började blogga lite och sen har du hittat då, det här är människor som du inte kände sedan tidigare, via Twitter, via bloggar. Hur ska man, om man nu inte har liksom, är en bloggare eller en aktiv Twitter-profil, finns det något sätt tror du man skulle kunna hitta likasinnade ändå? Annars, man kan ju, Twitter är ju fantastiskt att du kan ju vara anonym och du kan ju interagera. Men jag tänker bara att det tar lite mer... Det finns att många på Twitter, alla kan inte vara i samma aktiegrupp som dig och de du har i din bekantskap, utan man får ju bygga sina egna små grupper. Men om vi har några tips för hur man skulle kunna hitta, ett som jag tänker på är ju att aktiespararna, unga aktiesparare, där kan man börja hitta, använda Twitter, är ju en stor plattform, se om man kan börja känna efter några som har rätt liknande synes och liksom strategi, som kanske är i liknande skede som en själv. Ungefär samma sparmål, sparintressen, ungefär liknande ålder. Eller har ni ganska spridda i åldersspann? Vi är faktiskt väldigt spridda. Jag är yngst på mina 35 år och jag är väl en på 39. Sen är ett par runt 45-46 och ett par har passerat 50. Så att det är väldigt spritt, men det som jag gillar med det är att de har den kunskapen, de har varit i min situation och kan liksom tänka på det här, du är lite yngre, du kan tänka lite mer på det här, vi är lite äldre, vi vill mer säkra kapitalet än att kanske riskera det i någon situationstecken. Så att jag tror att åldersspannet är bra, men hur hittar man då kontakter, hur bygger man upp ett kontaktnät? Jag tror att det bästa är att göra, liksom, är du ändå, känner du att du är bekväm att kunna använda Instagram, Facebook, Twitter, så är det jättebra. Och det bästa man kan göra är ju faktiskt att vara delaktig i de offentliga diskussionerna och tweetsen som finns. Ge lite feedback, visa att man vill vara med i samtalet. Det är ju samma sak om vi ska gå ut och mingla på en bar, inte står vi tysta i ett hörn och hoppas på att bli med i diskussionen. Vi söker ju kontakt och pratar med folk. Så att jag tror att man ska tänka på att Twitter, det är ju precis som baren eller fiket eller skolkafeterian, vad det nu än må vara. Hur söker du kontakt där, Alex? Sitter du helt still för dig själv med din kaffekopp eller försöker du socialisera dig? När jag går på fik så brukar jag faktiskt sitta rätt ensam och läsa eller någonting sånt. Men det är ju bara jag och det är ju inte liksom, fik kanske man inte går för att chitchatta med grannbordet. Nej, det förstår jag, men ändå... Men jag håller med, jag fattar. Baren eller skolkafeterian är ju precis det där liksom. Eller de andra sociala tillställningarna.
ett mingelparty. Ja, och man behöver inte heller tänka att jag ska gå till den som har flest följare eller den som alltid är viral. Men flest följare är inte lika med egentligen den som kan ge bäst råd eller någonting. Flest följare kan ju bero på allt ifrån att de har köpt 10 000 följare till att ja, det kommer så många tweets hela tiden så de är ändå virala på det sättet. Ja, ja men jättebra. Men medskicket blir ju att försöka hitta aktiekompisar, aktiebekanta. Även kanske lite aktiementorer. Mm. Det låter som för dig att även ha en andra ålderskategorier just för att få andras input och andras synsätt på det. Ja, men jag tror det. Alltså att ha en matrona eller en pater är jätteviktigt. En äldre man eller kvinna. Ja, precis. Ett enklare ord att säga det, men jag förstår. Men du Kristoffer, jag tänker vi ska snacka lite om berättelsernas makt. Kan inte du bara förklara för lyssnarna, vad är det för något? Berättelsernas makt är ju att vi människor har ju alltid på något sätt dragits till historier, berättelser. Vi har alltid lärt oss från berättelser och historier. Det har varit vårt sätt att kommunicera, förmedla kunskaper med mera. Tittar vi egentligen på, det är ju först under sen tid som människan utvecklar ett skriftsystem. Då är vi de tidiga flodkulturerna, men det är inte många som kan läsa. Faktum är att än idag så är det över 30% i världen som är illiterata. Så ett sätt som vi människor alltid har kommunicerat, det är via det verbala sättet. Alltså, vi pratar. Och hur har vi då kunnat sprida kunskap under alla år när ytterst få har varit läs- och skrivkunniga? Går vi tillbaks nu, lång tid tillbaka, flodkulturerna till och med tidigare, så var det ofta som så att byns äldsta var ju den som hade mest kunskap, mest erfarenhet. Han hade levt längst, eller hon hade levt längst. Mm. Det var till henne man sökte för att få kunskap. Och hur förmedlade hon kunskapen? Via berättande. För att underlätta för våra hjärnor att lära sig har människan successivt utvecklat att få in kunskapen i en berättande form. Jag kan exemplifiera med, och det är det som gör att vi har en sån tendens till att minnas berättelser men också lockas till dem, för de är på ett sätt vackra. Den fula ankungen tror jag de flesta har hört talas om. Alex, jag tror till och med du läste när du var ung eller föräldrarna läste den för dig. Jag tror det också, H.C. Andersen. Stämmer jättebra. Dansken där, ja. Och, dansken kan man referera. Dansken kan alla relatera. Ja, för evigt. Men om vi återgår då till den fula ankungen. Vad var det du lärde dig av den, Alexander? Du är 4 år, din mamma och pappa läser den fula ankungen. Vad lärde du dig? Jag vill minnas att, det var jättelänge sedan, men jag vill minnas att det handlade om, moralen var ju att det var okej att sticka ut. Liksom, att det var okej att vara annorlunda. Mm. Var det? Men det var jag liksom vaga minnen av. Det var alldeles för länge sedan jag läste den. Mm. Men det är det, att våga vara annorlunda. Och sen handlar ju den tyvärr mycket om mobbning också. För att den fula ankungen får jag aldrig vara med. Men sen visar det sig att den utvecklas ju till att bli en mycket, mycket vacker fågel sen därefter. Hade vi kunnat lära ett barn idag att säga att det är fult att mobba? Det är för abstrakt. Ja. Det är för abstrakt. Men om vi däremot berättar en berättelse där vi berättar om den här kunskapen och insikten att du ska behandla alla på lika sätt. Det barnet kommer ihåg när de går ut på skolgården, dagisgården, det är att jag ska inte vara dum mot den fula ankungen. Alltså jag ska behandla alla med respekt. Det är ett sätt som vi iklär värderingar, tankar, kunskaper. Och så sprider vi det. Hela tiden återgår vi till lägerelden. För det var där kunskapen spreds. Det var där lärdomarna fanns. Mm. Och än idag lockas vi av det här, för det handlar om spegelneuroner i våran hjärna. Vi identifierar oss med berättelsen. Vi vill vara med i den. Vi föreställer oss vad i den här berättelsen. Ännu ett exempel. Ursäkta att jag pratar på er nu, Alex. Men nej, kör. Du vet, jag kan gå igång och då går jag igång. Ta det här nu. Föreställ att jag är Elon Musk. Okej, ja. Och har precis grundat Tesla.
Och jag står och säger att kära publik. Jag kommer att bygga upp ett företag som kommer att producera elbilar. Där allt kommer att vara miljövänligt. Det kommer att vara grön energi och vi kommer att kunna åka utan att vi skadar vår kära jord. Som vi bara har en av. Vi läser mer och mer om hur miljökatastroferna eskalerar och hur vi håller på att faktiskt döda vår egen planet. Jag är beredd att kämpa emot det. Jag är beredd att ta kampen mot alla vanliga biltillverkare. Vill ni vara med mig på den här resan? Vill ni vara med mig att skapa en värld som är grön och där alla åker omkring på icke-fossildrivna bilar? Ja. Hänger du med? Jag säljer en berättelse till dig. Du kan identifiera dig. För visst vill du kunna sitta med barnbarnen och säga, du ska, appa, farfar Alexander var med på den tiden när vi skapade det här. Jag var med i den där berättelsen. Jag hade en biroll, men jag var med i den. Ja. Ja, det är väldigt starkt. Det är mycket starkare än bara jag köper en aktie. Precis. Det är patos, det är etos. Men vad glömmer vi? Just nu vart du helt blå eller blåst. Du vart helt frälst av berättelsen. Ja. Och det här, det vi investerare måste tänka på. Alla är försäljare. The power of the storytelling. Vi vart helt frälst i den. Vi har nyss sett Star Wars. Det var ju outstanding. Okay. Men för de som gillar Star Wars. Ja, det finns väl ingen som inte gillar Star Wars. Ja. Jag håller med. Ja, men det är nu vi måste gå in och kolla på det finansiella. Och det är nu den delen av analysen, den delen av ditt perspektiv måste komma in. För annars kör du bara story. Då har du lagt dina pengar i varenda nytillkommet. Jag ska hitta botemedel mot cancerbolaget på börsen. Ja. Men det här är ju jätteintressant. För det du säger är ju att det är patos och etos som lyfts upp i storyn, men det är logos man missar. Det är logos du behöver aktivera själv. Du behöver tänka till, finns det någon rationalitet bakom de här siffrorna? Men jag tänker, risken är ju att alla de här fantastiska företagen startades ju med att det kanske inte fanns den där, eller det var väldigt få som såg det logiska, eller såg hur affärsmodellen skulle utvecklas. Om man bara blint litade på den där otroligt karismatiska företagsledaren så lyckades man kanske. Men man får komma ihåg då att det är vinnarna som skriver historien, att det är de som blev Netflix, Amazon och Tesla som skriver historien. Det finns ett otaligt antal andra som aldrig nådde till samma höjd. Men hade kanske precis minst lika inspirerande story. Precis, och som du säger, det är vinnarna som skriver historien. Jag har inga siffror på det, men jag tror säkert det går 10 000 bolag på varje ett som lyckas. Ja. Så att, och storyn, jag investerar i unga, relativt nyetablerade, ja, men då är det ju ofta storyn och faktiskt vdn, grundaren. Alltså man lägger en stor tillit till individerna i ledningen och styrelsen. Men att bara vara medveten om det här, precis som du och jag har pratat om i tidigare poddar, att vara medveten om det gör ju att du också vet hur du kan vara påverkad, hur du väljer att gå tillväga. Ja, det är en större medvetenhet, vilket borde göra att du sover lugnare och du är också mer inställd på att jag investerar mycket på story här nu. Det betyder alltså att nedsidan är rätt så stor. Ja. Du menar att det kan ändå finnas en anledning att investera efter story? Men du får vara medveten om vad det är för beslut man tar här. Mm. Jag har ett innehav där jag mer eller mindre bara körde på story direkt. Och fullt medveten om det. Nu börjar ju siffrorna visa att det är ett jättefint innehav också. Men grundtesen var storyn. Och det var metaverse. Det var metaverse. Liksom, det här kommer på ett eller ett annat sätt bli stort. Och okej, då investerar jag i hackor och spadorna i det bolaget då. Just det. Och det är det som var Facebook tidigare, eller är ju fortfarande Facebook så att säga. Mm, det är inte Facebook jag pratar om, nej, utan jag pratar om Unity. Unity, ah, okej. Okay. Ja, Unity Software. Och de kommer också bygga upp en del av hela det här metaverset. De är egentligen, det är de som gör grafikmotorer på ett väldigt billigt och bra sätt. De har 51% av marknaden inom mobilspel, spel generellt. Medan Unreal-motorn
som kommer från Epic Games, står för den andra. Men det som är så fascinerande med de här, att metaverse, vi ser ju inte bara, många tänker bara gaming. Och möjligtvis att nu ska Microsoft köra med Teams-möten när vi har avatarer eller någonting. Metaverse är så mycket mer. Och jag är ingen expert på det, verkligen inte. Då kan jag hänvisa till Matthew Ball som finns på Twitter bland annat. Väldigt duktig och har skrivit mycket om metaverse. Men ta sig försäkringsbolag, infrastrukturbolag och det. Det de gör är att de använder sig av den här 3D-motorn och bygger upp realistiska skildringar. Vad händer om en naturkatastrof händer? Vad händer om en bil kör in i den här? Och utifrån det kan man ju beräkna och ge bättre premier till kunderna. Och alla blir ju faktiskt nöjda av det. Så metaverse är så mycket mer än bara gaming. Ja. Det är ett sätt att testa saker och sen se hur det skulle spela ut sig i våran. The real world. Så ja, precis. Man ser ju också framför sig en negativ story där. Hur vi liksom, mänskligheten i den fysiska världen dribblar bort oss själva och börjar liksom lägga mer och mer tid och energi och identitet i det här metaverse. Mm. Det är ju intressant också, alltså att det är bara en tanke som slog mig nu, att den här liksom negativa storyn, för att för varje investerare som har investerat i Tesla på den där storyn om att vi ska förändra världen, så finns det ju rätt många som bara så här inte ser den storyn eller ser någon motsatt effekt. Det är ju också en berättelsens makt, att du väljer att se någonting annat. Absolut, det är det. Och som alltid, varje mynt har två sidor. Vi kan ju återkomma, du och jag har ju läst mycket av Charlie Munger, och även om det inte är han som myntade begreppet, men liksom invert, always invert. Alltså vi måste hela tiden tänka på att ett mynt har två sidor, och det bästa och det enda du ska göra hela tiden är att vända på berättelsen, vända på analysen, vända på resonemanget. Och det är skitjobbigt, för det kostar energi. Det är skitjobbigt, men vad är alternativet? Ja. Det är ett generellt sett bra tips, att alltid liksom, när du har bestämt dig för att så här, nu ska jag göra en sak, invertera, testa och se om man jobbar baklänges, om du skulle sälja istället för att köpa, eller om du skulle behålla istället för att köpa, eller vad som händer liksom, om man inverterar det. Jättebra. Men berättelsernas makt då, när man dras med och lockas och det inte utvecklas i rätt riktning, det är ju jättesvårt att då dra plåstret, tänker jag. För storyn kan ju vara intakt även om realiteten inte utvecklar sig i rätt riktning. Och man har ju ofta en tendens att tro på storyn något för länge. Tittar vi historiskt har ju det förekommit i väldigt, väldigt många bolag. Det är väl ett uttjatat exempel, och jag har inga kunskaper om det här bolaget, men Fingerprint var ju extremt i hausen där 2015-2016. Och där var det ju mycket story. Framtiden är fingersensorer. Fingersensorer. Ja. Siffror säger jag. Fingersensorer, ja. Och det var storyn de sålde in. Det kommer användas på allting. Kreditkort, telefoner, paddor med mera. Och sen helt plötsligt så kommer Apple med sin iPhone modell 10 som har face recognition, alltså face ID. Ja. Och där sprack det hål lite på den berättelsen. Men det var ju många som fortsatte att hävda att nej, fingersensorer är mycket bättre. Ja. Och det kan det ju vara liksom sådär. Det är den man måste komma ihåg, att när man är såld på en story, då är man biased. Då kommer du leta anledningar som uppfyller dina liksom idéer. Och det är lätt att man då missar att det är så här, ja, det kanske är objektivt sett så att fingersensorer är bättre än face recognition, men det är inte det bästa folk är intresserade av. Det var inte Nokias med längst batteri man var intresserad av, utan du ville ha liksom det bästa av lite allting. Ja. Och lite smart feature och allting sånt som smartphonen kom med. Ja, vi är ju inne på konfirmationsbias där faktiskt, för att vi söker ju hela tiden bekräftelse på våran tes. Det får oss att må bra, för annars måste vi aktivera, alltså obehagskänslor, det kostar ju, precis som det är jobbigt att gå ut och springa eller träna, det kostar ju energi. Samma sorts energikostnad är det ju för hjärnan, när den måste ta hand och verka med saker som vi egentligen inte vill eller som skapar obehag. Och för att återgå till savannen, vi har pratat om det här tidigare, att hjärnan har ju aldrig
vetat när den får tillgång till energi. Alltså mat har ju varit en bristvara. Och då är den upp. Den är ju konstruerad att hushålla på energi. Vilket är ekonomi. Att hushålla på resurser. Och då är det mycket lättare att leta efter saker som konfirmerar vad vi tycker och tänker än tvärtom. Ja, ja. Och Fingerprint är inte den enda sån storyn. Du har du har Fermenta dessförinnan. Är det någonting, jag tror vi vet med säkerhet, så är det att det kommer att komma fler sådana storybubblor. Alltså där mänskligheten, det är tillräckligt karismatisk företagsledare eller bolagsberättelse som lockar med tillräckligt många, och sen blir det självuppfyllande för mängden, att det är så många som ser det här, validerar storheten i det. Mm. Och det är där det någonstans börjar byggas sektliknande följarskara kring ett bolag. Mm. När det är så pass många och man har fått lite rätt, kursen fortsätter upp, och när man får lite rätt och det är många som har fått rätt, och så bara fortsätter det för att det liksom blir ett självspelande piano. Och det är där en bubbla uppstår. Förr eller senare så vaknar verkligheten upp och inser att vi måste nog förhålla oss till de underliggande ekonomiska parametrarna också. Det är inte bara en story. Och det kan vara smärtsamt när man får vakna upp i det där. Det kan vara smärtsamt, men man har, är du alltid medveten och alltså har en grundlig analys och följer upp bolagen, så minskar ju sannolikheten för att du befinner dig i det där gänget som nästan kommer upp på toppen av den här självförhärligande tillvaron. Ja. Och på tal om det där med att det liksom det blir en mängd och det validerar. Jag tänkte vi ska prata lite om reflexivitet. Ja. Det är ett intressant fenomen också. Det var väl, om jag minns rätt, George Soros som myntade det där. Hedgefondförvaltaren, mest känd för att han delvis var med och gick emot kronan när den var bunden, och även pundet gjorde sig någon miljard på. Han var inte så uppskattad av Bank of England under en tid där. Nej. Var han inte. Stämmer, jättebra. Och han är ju, när vi spelar in det här, fortfarande levande. Han är ju 90 plus någonting. Otroligt gammal. Han har lyckats hänga med länge. Men i vilket fall, han skrev The Alchemy of Finance. En ganska bra bok. Men det var mycket i den boken som inte... allting har inte åldrats väl när jag läste den. Men reflexivitet stack ut. Men Kristoffer, kan inte du förklara lite? Vad är reflexivitet? Som vi hör i begreppet reflex, det är någonting som studsar tillbaka. Vi har ju på oss en reflex, billjuset eller cykelljuset möter det, studsar tillbaka så att man ser varandra. Reflexivitet är egentligen, jag tror vi kommer vara tvungna att upprepa det här nu, Alexander, men det är att jag ser på världen utifrån hur jag identifierar mig själv, och jag identifierar mig själv utifrån hur jag ser på världen. Mm. Det är liksom en feedback loop. Det är en feedback loop. Och nackdelen med det här en tråkig konsekvens av det här, om det är jättemånga som uppfattar en aspekt av världen eller en skeende på samma sätt, som återspeglar till dem själva, för de skapar sin identitet utifrån hur de ser på verkligheten. Och sen skapar ju de den verkligheten utifrån sin egen identitet. Och det är ju faktiskt en orsak till de här bubblorna. Just det. Det jag minns George Soros pratade om var ju just det här att... Men många säger ju att teknisk analys till exempel, det funkar inte, för att det är bara så att du stirrar på kursgrafer och så vidare. Men att teknisk analys kanske ändå funkar för att det är tillräckligt många som använder det. Och tillräckligt många som... köper och säljer därefter, vilket påverkar aktiekursen. Om nu tillräckligt många ser att den glider över sitt glidande medelvärde och alla köper, ja, men då går kursen upp. Och att kursen går upp ska ju egentligen inte påverka ett företag. Nej. Men bara för att den har gått upp, kanske ett företag kan låna lite billigare. Man blir ett large cap-bolag förr eller senare och får bättre lånevillkor, kan ta upp obligationer. Mm. Få fler institutionella ägare. Ja, för de ser ju att det här går bra, bolaget. Så det går ju tillbaka, loopen går ju tillbaka. Exakt. Till institutionerna som köper, och bolaget går upp och så går det runt i den där loopen igen. Och då är helt, ursäkta att jag har brytt, men det är där Soros säger. Han kommer till slutsatsen. Det här leder ju sen till
ologiska och värderingar bortom denna värld som till slut då kommer att spricka förr eller senare. Och ju högre upp den är, eller ju mer uppsvälld ballongen är, desto hårdare kommer det att bli. Exakt. Men det är en intressant tanke att ha med sig, att man tänker, jag tänker i alla fall som investerare, och jag gillar att kolla på rapporter och siffror och bygga mig en liksom ekonomisk uppfattning. Jag är inte den som är duktig på att bli såld på en story. Jag önskar att jag var bättre på det, men jag liksom försöker kolla på bolagen ur ett sifferperspektiv. Men man måste ha med sig att omvärlden kommer att påverka det här bolaget, både för det bättre och för det sämre. Att det är liksom, det är en feedback loop. Allting, det är inte isolerat till företagets siffror. Nej. Det är inte isolerat till hur de går, utan generellt sett så uppstår ju, om vi tar ett Amazon eller något annat sånt här som har varit, blivit ett fantastiskt bolag, Apple eller Netflix eller vilket bolag det nu må vara, så har ju en ganska stor del av all kursutveckling skett under ganska koncentrerade perioder. Ja. Att det inte är, liksom, Amazon har inte över de här senaste 20 åren haft en spikrak kurva uppåt. Rent ekonomiskt så ser det nästan spikrak ut. De har så här ökat vinsten hela tiden, haft en stabil marginal. Microsoft senaste 15 åren har varit så otroligt stabilt. Men aktiekursen är inte därefter, utan den kan under vissa perioder skjuta iväg, eller i vissa perioder även falla tillbaka, trots att det ekonomiska rör sig. Och det är där lite den här reflexiviteten kommer in, att omvärlden kommer att påverka uppfattningen av det här bolaget och på sin tur även påverka bolaget. För att det kan stärka eller minska självkänslan i bolaget, vilket i sin tur påverkar då siffrorna. Mm. Exakt, och då är vi på reflex. Det återspeglas. Så att den där är jätteviktig att ha med. Alltså det är inte bara in på börsen man ska tänka på den, utan det kan ju vara allt ifrån politik till andra åsikter man har, eller olika rörelser, föreningar, vad det nu än må vara, att tänka på att du är med och skapar en del som i sin tur påverkar dig och ditt skapande gentemot vad det nu än är du skapar. Ja. Ja. Nej, det är... Det är en viktig poäng att ha med sig där, att och någonstans så blir ju lite sådär slutsatsen att man vet inte exakt allt vad som påverkas och skapas, och allting är liksom en konstant feedback loop. Så du kan inte ha liksom full koll. Det spelar ingen roll hur mycket tid och energi du lägger på att läsa på. Du kan inte ha full kontroll över alla variabler, och that's just that. Alltså världen är förändlig. Man får bara leva med det där. Man behöver ha ett litet nyktert öga på det, att så här, se hur man själv ställer sig till stories, hur man själv är med och bidrar till att man skriver upp världen för att det här ser lite för bra ut. Eller att man själv är lite för negativ, men många andra kanske är positiva och liksom bidrar till värdestegringar som inte alltid är logiska och rationella. Mm. Och var lite försiktig där när vi börjar dra alldeles för långt ifrån underliggande värdering eller underliggande ekonomisk rörelse med vad kursvärderingen ligger på. Mm. För med, det är lätt att sälja in storyn här att Amazon har stigit med, jag vet inte, 10 000%. Vad säljer in den är ju inte svårsåld. Och då är det jättemånga som tänker, ja, men jag vill vara med på nästa 10 000. Och absolut, de kan absolut gå 10 000% till, men sannolikheten är ju mindre nu än för 10-15 år sedan. Ja. Och framförallt så kommer de inte gå 10 000% till bara för att de har gått 10 000%. Nej. Utan de kommer enbart klara av det där om nu antingen ekonomiska rör sig tillräckligt väl, eller att det är tillräckligt många som köper den storyn och driver upp det 10 000%. Men det senare kommer ofta innebära att det också ska falla ner ganska mycket. Ja, och med, du är inte bättre än din senaste prestation. Bara nu för att Therese Avsammar vann ett guld så betyder ju inte det att hon vinner guld nästa gång, utan hon måste ju träna och jobba lika hårt igen. Ja, ja. Det finns många sådana här tankar man behöver, liksom, det är lätt att man snubblar på det, för vi är människor. Jag tänker lite sådär avslutningsvis, Kristoffer, om vi skulle kunna skicka med några av de vanligare misstagen, tankevurporna. Vi har ju pratat lite om det här i tidigare poddar, men jag tänker det är många nya in på börsen nu och allting sånt. Så att, vad skulle du säga är dina, antingen dina personliga vanligaste tankevurpor som du gör, biases och liknande, eller som du upplever att många andra har, om du minns någonting från när du har researchat inför boken?
Confirmation bias känns ju som en av de här absolut vanligaste. Men... Konfirmationsbias är ju jättevanlig. Och sen man kommer, återkommer ju alltid egentligen till flockmentalitet och FOMO, alltså fear of missing out. Vi är ett flockdjur och det är viktigt att faktiskt kunna inse och faktiskt förhålla sig till att vi är inte så beroende av flocken idag. Och så fort man tänker att det här är sista tåget, så kan du ställa frågan, börsen har funnits i över 100 år. Hur många gånger har inte tåget lämnat perrongen och sen kommit tillbaka? Det kommer alltid att gå ett nytt tåg. Ja. Det är ingen som håller en pistol mot ditt huvud och säger att du måste investera i det här just nu hypade bolaget som alla andra äger. Du utgår från dig, din ekonomi, din livssituation. Det är det enda du ska tänka på. Så jag tror att flockmentalitet är upp med den. FOMO, fear of missing out. Tro mig, det kommer gå ett tåg imorgon också. Anchoring är också en bra... Du kommer att binda dig till tidigare kursnivåer. Ja. Och du kommer agera antingen i extas om kursen just nu står högre än en tidigare nivå. Mm. Eller vara totalt liksom förbannad om kursen är lägre än en tidigare nivå. Man förankrar sig där. Liksom. Absolut. Och förankring behöver ju heller inte kanske bara vara i kursen. Det kan vara förankring egentligen via tillit också. Du förankrar hela tiden till vad en person hela tiden har sagt. Och grundar sig där. Trots att världen egentligen utvecklas så håller du hela tiden fast vid de åsikterna där ni diskuterade eller kom fram till. Sluta, alltså låt skeppet flyta och följ med på vågorna, för tro mig, det är det bästa sättet att klara börsen. För ankrar du det fast, det är, risken är stor att du förliser liksom. Ankaret kommer att ta sönder ditt skepp. Aktivitetsbias. Ja, just det. Man håller på att trada lite för mycket. Man tror att man måste vara mer aktiv än man behöver vara. Mm. Och att det känns lite mänskligt så där också. Att man hela tiden vill småpilla lite. Ah, men man kanske skulle kunna tänka lite. Vikta lite mer. Eller bara någon så här. Mm. Att bara sitta still på händerna. Jättesvårt som människa. Mm. Så det finns jättemycket. Kristoffer, jag tror inte vi hinner gå igenom alla. Men är man nyfiken. Då kan man ju faktiskt läsa. Det här är första av dina böcker. Du har ju två böcker. På just börspsykologitemat. Mm. Där du ger oss ganska många av de här vanligare tankevurporna. Och hur man kan, hur många förhåller sig till dem. Och hur man skulle kunna förhålla sig lite mer rationellt till dem. Mm. Stort tack för de böckerna, Kristoffer. Ja, men stort tack själv, Alexander, att du har läst. Och tack så jättemycket för podden. Det är alltid roligt att komma till. Och jag hoppas att vi får göra något nytt nu i... slutet av mars, början av april. Ja, så vad kan hända då? Nu är det ju officiellt, men då kommer det en ny bok. Och den här gången har jag äran, med betoning på äran, att skriva tillsammans med en av mina förebilder när det kommer till investeringar. Erik Springkorn på TIN Fonder. Just det. Vad kommer den boken handla om? Allt. Allt? Universum. Ja, bokens titel är med all ödmjukhet, men livet, börsen och allting. Oh, det är ju fantastiskt. Känner du igen vad den anspelar på? Det ringer nog klockan, men nej, jag hittar inte det i huvudet. Vad är det? Vi anspelar på Douglas Adams som har skrivit Liftarens guide till galaxen. Och där har du en av delarna, heter livet, universum och allting. Oh. Wow. Men vi bytte ut universum till börsen. Du, Kristoffer, jag ser mycket fram emot att bita tänderna i den där boken. Det låter jättehärligt. Och Alexander, jag vill önska dig en fortsatt god jul och ett gott avslut på det här året. Och sen hoppas vi att 2020 kommer att bjuda på många fina möjligheter. Kristoffer, jag önskar detsamma till dig. Och jag är fullt övertygad om att vi kommer att vi ses och hörs igen. Se fram emot nästa podd tillsammans med dig. Tack så mycket. Tack.